att se om Fredrikssons har det gott. Vem är det? Jo, det är den lilla myran som har byggt så många vackra slott. Vad heter du, professor? Rasmus. Sån han nu är. Är det aldrig någon som vill att ge det arbete på riktigt? Jo, för all del. Det har ju hänt, men i stort sett har jag bara träffat på hyggligt folk. Vet du vad man gör med rånare? Sissi, nu kommer du fram. Pengar eller livet, skrek han, och så siktade han på oss. Han var alltså ensam? Nej, han hade en liten pojke med sig, men han drack vatten hela tiden. Aldrig har vetat att vatten kunde vara så skönt. Tjolahopp, tjang, tjong, fandela. Tjolahopp, tjang, tjong, fandelej. När kungen av nordliga Amerika vill skjuta mitt ut på pepparask. Där står visst en som inte är riktigt glad. Vad är du för en liten pallervant egentligen, va? Som upp på Älvsborg! Fängslade! De kommer.